Här har ni datorn. Det går en sladd därifrån och det är strömsladden. Det går ingen annan tangentbord så han fuskar inte. Vi visar konfixen också så vi är alla glada och nöjda. Att inte två uppsättningar då, om ni skulle kunna se det på något sätt. Ja, sant. Men Vad är 70? Vad är det här? Skitsamma, det är 12! Jävlar! Vänt screen. 173 i kombo. Ser ni bästa score? Ja, det med var på, fick jag like great på slutet. Ja, men då. Bara ta det på slutet och börja glå. Shit! Machine score. Och nu är det lika bra att man drar bak också, för nu kommer det att säga alla BS. Ja, vi tar in i filen också, bästa score. BS. Det hinner vi med. Fuck my ass. Bite my eyes. Ah nej, suck my balls. Same damn score. Och så bok. Och så data mania. Ställa mig till stil så vi gör så här. Fort så inte. Nej, det hinner inte. Tror jag. Jag tror mycket, ja. Ser det, va? Ja, där. Oh yeah! Så kul! Awesome. Åh, god. Vänta, du kan hålla sig fortfarande. Och så gör vi så här. Så skiten igen. Och så fixar jag, försöka fixa av det någonting. Det är fan ett form nu. One more time. Ni pushin. Ja, det räcker.